Ángela. Prata med
Ni boll David, ni
On met, là. On met. Spook, c'est bon. On met. C'est bon, Lund David. Ben på benen. Upp, upp. Slajda. Bra, Hampus. Slajda. Slajda. Upp. Kom igen då. Kom igen, David. Bra defense. Kom igen,
nu. Du är lite snabbare ben, va? Kom igen. Bra Lunde! Bra Lunde! Ta bollen! Kom igen på returen, grön! Det gör det! Retur! Det är Gavin! Det är Gavin! Kom igen här då! Go! Upp Adil! Upp! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen!
Rebound, rebound. Det är in ute. Bravo, Rado. Kom igen, kom igen. Kom igen. Bra. Kom igen. Hampus.
Kom igen upp. Hjälp på bollen. Ta bollen. Ta bollen. Bra David. Bra David. Passa runt nu. Ta bollen. Ta bollen. Ta bollen. Yeah.
Kom igenom. Bra Sam. Bra Anton. Back. En armsläng. Stoppa bollen. Pratar ni med varandra? Hold on.
tillbaka den där. Backa lite, hjälpen. Fokus nu! Då har vi det där! Vidare!
igen nu! Stoppa mitt, Viktor! Vem har mitten? Hjälp!
Kom igen nu, Gran! Var är Theo? Den är din, Theo. Sams i bollen. Bollen på. Theo, bra. Bra, Isak. Bra. Stänga. Rörelse, Albin.